Nu kanske du undrar hur mänsklig säkerhet och fred hänger ihop. Mänsklig säkerhet är faktiskt jätteviktig för fred. För att fred ska bli hållbar och varaktigt krävs det, förutom att hantera de grundläggande orsakerna till att konflikten blir väpnad, att vi investerar i mänsklig säkerhet. När vi känner oss trygga i vår vardag och när våra grundläggande behov blir tillgodosedda och när vi inte upplever oss förtryckta eller rädda, då är förutsättningen faktiskt jättebra för ett tryggt och fredligt samhälle. Att säkerställa att alla mänskliga rättigheter respekteras och att investera i mänsklig säkerhet är därför det mest effektiva sättet att uppnå och upprätthålla fred. Att investera i mänsklig säkerhet är också ett sätt att förebygga att väpnade konflikter bryter ut.